Nu ska vi jobba med en övning som vi kallar räck till golv. Där vi står mitt på mattan, använder mattan igen. Lite lätt inåtrotation i benet som vi står på. Ungefär 80% av vikten ska vara på det främre benet. Och det bakre benet hjälper. För syftet med övningen är inte att balansera, utan det är att starta igång, i det här fallet vänster skinka. Vi tar båda våra händer och jobbar till de olika prickarna på mattan. Så vi kan hålla oss mellan 4 och 6. 4, 1, 2, 3, 6. Och det som är viktigt att tänka på är att vi har ganska mjukt ben. Lite upp med stortån igen så att vi trycker bak belastningen i kroppen. Det vanligaste felet man gör i den här övningen är att man blir väldigt stel i benet. Då ser det ut så här istället. Att vi jobbar mycket mer med rygg och saker som egentligen inte ska jobba i den här övningen. Istället för att belasta höften och benet som vi gör när vi är mjuka i benet. Här kan vi också lägga på en eller två vikter. En hantel förslagsvis. Och samma sak gäller här, att vi siktar på de olika prickarna. Det här är en ganska bra övning att köra både som uppvärmning men också i ett styrkepass. Vikten eller inte vikt väljer ni ut efter var ni lägger det i ert pass. Vill ni ha en styrkeeffekt så väljer ni givetvis en tyngre vikt och lägger det i passet istället för som uppvärmning.